Det här är det perfekta botemedlet mot kyla. Det är en pepparkakslatte på hemmagjorda pepparkakskryddor. Jag är en kaffedrickare av rang, ska jag säga. Men nu när det blir riktigt kallt och murrigt, eller snarare det börjar närma sig jul, så kanske man börjar tänka lite i banorna av lite juliga smaker, lite vintriga smaker ska jag säga. Och därför tänkte jag nu visa er hur jag gör min egen pepparkakslatte. Man vill ju inte bara bälja massa kaffe, man vill ju också kunna mysa med kaffet. Och det här är ett bra sätt att kunna förädla och göra lite schyssta kaffedrinkar. Och det mysiga i sammanhanget här är att jag kommer visa också hur jag gör min egna pepparkakskryddblandning som, vill ni baka pepparkakor funkar det jättebra. Men att smaksätta en sockerkaka eller massa andra goda grejer, det är en perfekt kryddblandning för alla ändamål där du vill att det ska smaka pepparkaka. Vad är det som gör min pepparkaksblandning så speciell då? Egentligen är det ingenting speciellt med den överhuvudtaget, utan det är en helt vanlig kryddblandning med kardemumma, ingefära, nejlika och kanel. Men det jag har i min pepparkaksblandning är faktiskt pomeransskal. Det tycker jag ger den här härliga lilla citrustouchen utan att det smakar citrus som man säger så. Och det ger en liten dimension till blandningen. Sen gillar jag har väldigt mycket hela kryddor och därför är det ju kanon att ha en sån här kryddkvarn hemma. Fan, har jag lagt den? Där. Och sån här kryddkvarn, det egentligen är det en sån här kaffe, de kallar det för kaffekvarn, men jag gillar inte att man maler kaffe i den här för att det är ju, det blir ju, man kan ju inte styra storleken på det utan det blir ett pulver när man kör i den här, så att den här kaffekvarnen är ingen bra kaffekvarn utan det här är en bra kryddkvarn och den här har följt med mig typ genom hela min kockkarriär för att jag gillade att göra egna kryddblandningar från hela kryddor och därför har jag hela kryddor hemma, men det går lika bra att göra det här på färdigmalda kryddor. Men hemligheten här är att man värmer upp kryddorna i en torr panna och så väcker man liksom kryddorna till liv genom att man värmer på kryddorna i pannan. Det här gäller alla kryddor ni ska använda till någonting. Låt dem få liv i lite värme. Hur mäckar vi ihop den här härliga pepparkakslatten då? Jo, det är så otroligt enkelt. Här bakom har jag värmt på lite mjölk helt enkelt. Och i den här mjölken så ska jag skicka ner lite grann av den här pepparkakskryddblandningen. Sen gillar jag att ha lite vaniljpulver. Det tycker jag liksom ger en nyans till det hela. Nu kommer en helikopter så vi väntar på den. Och så gillar jag att ha en nyans med vaniljpulver. Och det gör någonting med kroppen i den här latten. Så att jag höll på att säga en knivsudd, men det blir en skedsände. Så. Sen kan man använda sig av helt vanlig klassisk sirap. Men jag gillar att ta saker ett steg längre. Så jag kör sån här saltkaramell sirap kan man väl säga att det är. Och sen smaksätter man då med sötma. Ja, det här är ju tyck och smak som styr hur sött ni vill ha det. Men jag kör... Det här är för 2 stycken latte, så jag kör 2 matskedar i det här. Doftar pepparkaka. Det doftar lite av den här karamellen. Smaka lite grann på den. Kryddigt utan att vara för sött, så att det är precis så som jag vill ha den. Nästa steg. Koka ett gott kaffe. Ta fram ett lämpligt glas. Och så fyller ni upp en bit upp i glaset med kaffe. Och här styr ni också hur mycket kaffesmak kontra kryddig latte mjölkkaraktär ni vill ha på den. Mjölken. Och så måste vi toppa med lite härlig lättvispad grädde. Och vill ni se hur man gör en perfekt grädde så går ni in på avsnittet där Konrad från Bageriet Bak visar hur man gör den här perfekta grädden. Så att lite perfekt lättvispad grädde på toppen. Sen bara för att krydda ännu mer så tar vi en pepparkaka och ett rivjärn och så garnerar vi.
Sådär, min variant av pepparkakslatte och nu är det bara dags att smaka. Otroligt mycket pepparkakssmak, men också den här härliga liksom, kaffedrinkskänslan. Man liksom bara myser till sötman från sirapen, även de här små karamelltonerna som dyker ner där bakom, men de tar inte över, för pepparkakan är den som spelar huvudroll i det här. Otroligt gott, otroligt enkelt och ja, jag hoppas ni gillar att jag gör lite sånt här också, lite drinkar, ja det är väl en kaffedrink fast den är alkoholfri. Det får man väl ändå säga. Jag hoppas att ni gillar det såg, så hoppas jag att vi ses nästa vecka. Och prenumererar du inte redan så gör gärna det, det skulle betyda jättemycket för mig. Tummen upp på klippet såklart om du gillade det du såg. Och så den här klockan om du vill få uppdateringar på när jag släpper nytt. Så ses nästa vecka, ha det bra, hej!